Hoppsan hejsan, vad sitter man och ser i tidningarna? Att Ellen DeGeneres, ni kanske känner igen henne från, jag tror det var femman, som det var mycket Ellen DeGeneres show eller vad fan den hette. Men i alla fall, det spekuleras, eller liksom, det är många som säger att hon är elak, hälsar inte bakom kameran eller bakom stängda dörrar, och att hon överdriver sin glädje, liksom hon kanske inte är glad fast hon är glad och så vidare och så vidare. Jag kollade mycket faktiskt på Ellen DeGeneres show och många kändisar där och så vidare och så vidare. Och jag tänkte, fan, hur kan hon vara så positiv och glad hela tiden? Det låter lite liksom så här som en fake fasad, eller vad ska man säga? Någonting är i alla fall. Och när folk säger så här, då blir det ännu mera att man tror det. Att hon ska vara otrevlig och liksom och bakom kameran är så här liksom, ja, elak och liksom skiter i folk egentligen, men när kameran är på, då är hon en ängel. Men sen när programmet är slut eller liksom kameran är avstängda, då kan hon vara värsta så här gaphalsen. Ja, visst, jag misstror inte de som säger såna här saker om henne, absolut inte. Men man skulle välja se ett videoklipp i alla fall, eller någon slags bevis på att det är så. Och jag vet inte, jag har inte kollat så mycket fallet just i det här fallet, men om det har kommit ut videoklipp och bevis och sånt där, då är det ganska kört för den här människan. Kommer förlora mycket respekt och liksom följare. Ja, så är det bara. Nej, men jag vet inte riktigt vad man ska säga. Jag är förvånad faktiskt att, visst, man kan inte vara så där glad och positiv hela tiden. Jag tyckte också att det var lite skumt förut, men jag lade inte så mycket vikt vid det då. Men nu när folk är uppmärksammare, så är det ju självklart att man börjar undra lite grann i alla fall. Så det kan ju stämma, jag har ingen aning. Vi får se.